kan du det här i kapitel 2? Den som jag ska gå igenom nu är viktigt del av kapitel 2. Många elever struntar i att läsa den här. Men här när en lärare testar, gör prov, till exempel det här läser de ju. Jag brukar göra det, jag som lärare, till mina elever, så mina elever vet det. Så de läser den här. Det finns fyra moment i kapitel 2. Moment 1 är polynom. Och sen har vi... Oj, varför kan jag inte? Andragradsekvationer är moment 2. Andragradsfunktioner är moment 3. Och den fjärde är exponentiella funktioner och logaritmen. Alla dessa är viktiga att ni måste kunna. Begrepp. Polynom, ni måste veta vad det innebär. Så att det, när de ger en algebraisk uttryck, så de måste kunna se den som en polynom eller inte. Binom, när det bara två termer. Variabelterm, vad är det? Så variabelterm, om vi har... Och konstantterm, om vi har till exempel en... trinom då, till exempel 5x upphöjt till 2 och 3. Ja. Nej. Polynom, jag ska ge polynom. Upphöjt till 3 plus 2x upphöjt till 2 plus 4x plus 2 igen då. Som du ser nu, är den högsta är 3, så det är graden. Högsta graden. Så polynomsgraden just nu är 3. Dessa 5, 2 och 4 heter en konstant koefficient till variabeltermen. Så alla med x har variabelterm. Och den som är utan x är konstant term heter den. Så den här koefficient är 5, 2, 4. Konjugata, det måste finnas plus och minus hela tiden. Multiplicera in, så, och faktorisera. Multiplicera in är, ni multiplicerar in. Faktorisera är att ni sätter utanför parentesen. Om det är binom eller trinom eller polynom. Addera och subtrahera polynom, ni måste kunna göra det. Multiplicera polynom. Använda konjugat och kvadreringsreglerna. Faktorisera polynom. Jätteviktiga strategier som ni måste kunna. Andra delen av kapitel 2. Kapitel 2 är jättelång. Så att andragradsekvationen. Det är jätteviktigt igen att ni måste kunna veta att den här är ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Ibland c kan bli 0, ibland b kan bli 0. När c eller b är 0 så använder vi kvadratrotsmetoden. När c är 0 så använder vi nollproduktsmetoden genom att faktorisera. Kvadratkomplettering använder vi när det inte är perfekt kvadrat. När vi kan inte använda omvänd... vad heter de nu? Konjugat och kvadreringsreglerna. När vi kan inte använda dem, så ni måste kunna använda kvadratkomplettering. Kan ni bra kvadratkomplettering, ni behöver inte lösningsformel. Men om ni kan inte det, så det är bra att ha lösningsformel. Rotekvationer och falsk rot. När det finns roten ur i ekvationer som ni har, ni måste testa rötterna, därför att det kan finnas falsk rot. Imaginära talet i är lika med i upphöjt till 2. I upphöjt till 2 är lika med minus 1. Det är viktigt. Komplexa tal och talplanet. Talplanet, här är reell delen då. Reell. Och här är imaginary delen. IM brukar man sätta in. Så här är det bara i. 1i, 2i, 3i och här är bara 1, 2, 3. Och där de möts,
där är det komplexa talet då. Vad ni måste göra, lösa andra gradens ekvationer med olika metoder. Pröva rötter när det är en rotekvation. Eller om det är verklighetsbaserat så kanske ni behöver inte negativa rötterna. Så är det. Ställa upp och lösa problem med andra gradens ekvationer, alltså problemlösning. Lösa rotekvationer och avgöra om rötterna är falska. Lösa ekvationer med komplexa rötter. Det är de som ni måste kunna. Andra gradens funktioner, det är sen de är lika, men funktioner är inte lika med noll. Det kan vara f av x, helt enkelt. Och det finns graf på den. Den är parabel. Det ser ut som en smiley som är glad och en som är ledsen. Den är glad när a är positiv. Den är ledsen när a är negativ. Brukar jag säga till mina elever i alla fall. Vi har vertex. Var är vertex? Där högsta eller där minsta är det vertex. Maximi och minimipunkt. De heter det också. Minsta och största värde pratar vi hela tiden om i-värde. Pratar vi om vertex, då pratar vi om x och y-värde. Alltså koordinaten, maxim eller minimipunkt. Pratar vi om minsta eller största värde, så pratar vi bara om y-värde. Pratar vi om symmetrilinje, så pratar vi bara om x-värde. I maximi och minimipunkt. Så vi har här, ni har den. Den går dit, alltså symmetrilinje. Den går dit, minsta eller största värde. Nollställe kan ni använda när y är lika med noll. Det är det. Här är strategier att ni måste kunna avgöra om grafen har max eller minimipunkt. Maximi eller minimipunkt. Hur man gör det? Ja, ni måste bara kunna kolla på A. Om det är positiv, då är det glad. Om det är negativ, då är det ledsen. Den här är A större än 0. Och den här A är mindre än 0. Bestämma skärningspunkter med koordinataxlarna. Precis. Alltså när x är 0. Eller y är lika med 0. Den här som heter nollställe. Och den här som heter den säger man grafen skär i axeln. Skärningspunkten i axeln. Bestämma symmetrilinje. Symmetrilinje är hela tiden y är lika med negativ pi dividerat med 2 med PQ-formel. Använd och tolka andra gradsfunktioner och olika tillämpningar. Det är jättemånga tillämpningar som vi har gått igenom. Exponentialfunktioner och logaritmen. Potensekvationer och potensfunktion, exponentiell funktion och exponentiell ekvationer. Ni måste kunna förstå vad det är skillnaden dessa två. Den är jätteviktigt. Hur det? Potens är när vi löser x som är förändringsfaktor. Exponentiell funktion när vi löser tiden. Alltså x är exponenten då. Om det är basen, x är basen, då är det potensfunktion. Om det är x är exponent, då är det exponentiell funktion. Ekvation kan ni lösa genom att använda roten ur. Och exponentiell ekvation kan ni använda genom att kan ni använda logaritm. Och vi har definition av logaritmen och logaritmlagarna, 3 stycken är de. Ja, det står där. Lösa potensekvationer, beräkna logaritmer, det är viktigt att ni måste kunna.
lösa exponentiell utan miniräknare ibland också. Att lösa logaritmen utan miniräknare genom att använda de definitioner som vi har. Den finns i er formelblad, så ingen fara. Använda exponentiella ekvationer i olika tillämpningar med algebraiska och eller grafiska metoder. Om ni får använda miniräknare hela tiden med grafräknare, det är jättebra att sätta in dem också så att ni ser graferna, hur de beter sig. Innan ni kan lösa ekvationerna. Eller funktionerna. Eller uppgifterna. Så det är bra att ni ser hur de beter sig. Det är jättebra. Det spelar ingen roll vilken miniräknare ni använder. Men i min skola så använder vi Casio. Så det är den som jag behärskar just nu. Jag använder också GeoGebra. Så är det. Okej. Så jag hoppas att när ni gör prov. Ni läser. Kan du det här? Så att ni, om ni kan inte, om svaret är nej, ni måste se till att fråga er en lärare. Om svaret är nja, och det ni måste fråga ändå. Eller inte bara lärare, det finns andra människor som ni kan fråga. Kompisarna, föräldrarna, om de kan inte, så ni har kompisar som har gått kanske i högskolan redan eller... Ja, någon som ni känner som kan eller behärskar matematik. Det går bra att fråga dem. Använd den resursen som ni har. Och lycka till!